Jag trodde aldrig att jag skulle säga det här, men på onsdag släpper jag en sminkkollektion tillsammans med LO Cosmetics. Och den här videon, den gör jag bara för att ni ska få ta del och se hela kollektionen. Den här kollektionen är snart 2 år in the works. Vi har alltså jobbat på den här hela tiden under 2 års tid. Och nu är vi äntligen här. Vi har en ögonskuggspalett, vi har en rouge duo och vi har ett fantastiskt manord, ett läppstift. Jag har hela kollektionen på ansiktet just nu och jag ska såklart prata om den här kollektionen. Alltså jag tror inte ni förstår. Ni vet ju att LO Cosmetics är, om inte mitt absoluta favoritsminkmärke någonsin, så i alla fall i topp 3. Och det är väldigt få märken som jag någonsin skulle sätta liksom mitt namn i collaboration med. Och är det någon så är det ju LO Cosmetics. Och ni vet ju allihopa att Linda Hallberg är en husgud i det här hemmet. Och det finns ingen person som jag har varit så glad att få jobba med som Linda och hela teamet på LO Cosmetics. Och det här är verkligen en helt sjuk dröm som, vet jag, min puls just nu är galen. Alltså vi har jobbat på det här så länge. Jag har varit så jävla tyst, alltså ni har inte hört ett dritt. Och nu på senaste har jag börjat hinta lite grann. Och nu kommer ni få se hela kollektionen. Alltså det är väldigt simpelt. Hela kollektionen kommer att finnas på LO Cosmetics hemsidan till den 10 juli klockan 08.00. Utöver LO Cosmetics egna hemsida som är baserad i Sverige så kommer också hela kollektionen att finnas på Kicks så småningom. Alla butiker i hela Norden och såklart på Kicks e-handel. Så den här kollektionen kommer vara very widely available för er allihopa. Och om ni bor i andra länder i Norden som har Kicks så kommer ni kunna hitta dem även där. Och det är så himla sjukt att säga. Mitt ansikte och Lindas och så kommer vara på hela Kicks-butikerna. Alltså I'm so excited. Men nu ska ni få se lilla kollektionen. Vi har 3 stycken produkter. Jag börjar med det som är absolut roligast. Det här är min egna LO Cosmetics palett som heter 1993 eller 1993. Och det här är min baby. Alltså jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag har jobbat med den här. Ni har faktiskt inte sett mig använda den här så himla mycket, men jag har använt den så mycket. Och jag har varit såhär till mina vänner, du vet, nej men ta inga bilder på mig idag för jag har paletten med. Jag har fått stå och kisa eller hålla upp ögonen när jag har tagit någon bild med er när jag haft den på. Alltså jag har myglat, men jag är så himla kär. Det här är en 9-pans palett med matta och skimriga skuggor. Vi har 3 stycken skimmer och vi har resten matta skuggor. Vi har alla mina favoritfärger och jag kan säga det nu, jag har svarat på det i varenda intervju och sånt som vi har hållit på inför den här kollektionen, att den översta raden är min favoritrad. Och jag säger med handen på hjärtat, ni vet att jag älskar LO Cosmetics formula. Det är topp för mig, men alltså, de här gröna är de bästa gröna ögonskuggorna som jag någonsin har testat. Så de är ju döpta efter lite olika saker. Saker som definierar mig eller saker som jag verkligen älskar. Och sen har man fått förnula lite, en del är mer personliga än andra. Men vi har alltså den mörkgröna längst upp som heter Clumsy. Som obviously är för att jag är en ganska klantig och ivrig person. Vi har såklart en skugga helt dedikerad till mig själv, nämligen Gräs. Som är den ljusgröna. Och sen har vi Pool bredvid som är den helt mest fantastiska duochromen mellan grönt och blått. Och det här är min absoluta favoritfärg i hela paletten. Alltså mängden gånger jag har velat använda Pool och använt den senaste åren är sjukt. Och jag vill inte ens berätta för er hur många samples vi gick igenom med Pool och hela den gröna raden egentligen innan vi var nöjda med den. Alltså jag höll på att smälla av. Så vi har definitivt en liten hommage här uppe. Det är väldigt grönt i mitt liv, ni vet att jag älskar det. Sen har vi tagit fram någonting som jag tycker är otroligt svårt att hitta snygga, och det är lila. Och vi har ju då Swift, som jag tror att ni allihopa kan förstå är ju dedikerad till min favoritartist i hela världen, Mrs. T-Swizzle, med andra ord Taylor Swift. Och vi har Nesta som är en av mina absoluta favoritbokkaraktärer någonsin, från min favoritbokserie som heter, första boken heter A Court of Thorns and Roses, skriven av Sarah J. Maas. Och sen har vi Kimchi som är en liten hommage åt att jag älskar asiatisk, men framförallt koreansk mat. Och den lila, alltså det var en tough cookie för mig. För är det någonting som företag generellt är dåliga på, så är det bra lila skuggor. Det är en riktigt svår formel att få till, samma sak som de gröna. Och det här är den mest perfekta lila. Alltså skiftet i Nesta, som är, ni vet, det här mörklila, men som ändå ska bli det här ordentligt poppiga, är helt otrolig. Och den röda är
Oh, det är en dov röd som ger en otrolig pop utan att kännas neonig. Jag älskar kimchi. Sen så har vi sista lilla raden, och här har vi hommage till några av mina absoluta favoritgrejer. Vi har skata, som är, ni vet, hela grejen att jag alltid brukar skämta om att jag älskar allting som glittrar. Och vad gör det? Skator gör ju det. Och det är en helt fantastisk typ lite peach. Jag vet inte ens riktigt hur jag ska förklara det. Det är som en liten... Det är en skift mellan typ lite peach och lite, på mig blir den väldigt typ så nästan orange. Men när jag har sminkat andra så blir den nästan så, det är peach till rosa. Det är en otroligt fantastisk skugga. Vi har en ljusare typ aprikos som jag har döpt till Harley, min lilla vovis. Och vi har den gula som heter också, vad paletten heter nämligen, 1993, året jag är född. Och här har ni egentligen bara en snabb liten genomgång på namnen. Och alltså... Det jag har kämpat otroligt liksom mycket med när jag har valt och ändrat skuggor den här till förbenelse är att det ska finnas någonting för alla här i. Det här är perfekta skuggor för både pop of color på hela locket, göra mer avancerade looks som den här. Och jag kommer göra så himla mycket superenkla looks för alla er som blir lite rädda för den här paletten. För när jag säger att den här passar alla så menar jag alla. Alla hudtoner, alla undertoner. Vi har skimmer, vi har matta, så det här är en helt fantastisk palett. Och om jag får säga så själv så har design teamet på LO Cosmetics, det här är nog en av mina grejer som jag älskar allra mest, men designteamet på LO Cosmetics har gjort ett fantastiskt jobb när det kommer till utsidan. På baksidan har jag skrivit lite en liten hommage. Det är "My life is full of color and sparkle, looking forward to sharing this with all of you." Och det, alltså jag kan inte, alltså jag blev helt skakig och ärligt talat lite typ tårögd när jag tänker på hur mycket roliga looks vi ska göra med den här. Vi ska live så himla mycket, vi ska köra get ready with us, alltså vi ska använda den här så mycket. Och jag längtar efter att ni ska köpa den här paletten och göra så mycket looks med den och bara tagga mig. Och jag ska bara, I'm so excited. Så det är paletten egentligen, och den är helt fantastisk. Det är min favorit i hela kollektionen, det går liksom inte att komma ifrån. Jag har alla färgerna på mina ögon idag. Jag har alla färgerna av allting i hela ansiktet idag. Och jag absolut älskar den här paletten. Jag kan inte... Ja, jag har aldrig varit så stolt över något i hela mitt liv. Måste jag verkligen säga. Utöver då så har vi lilla Duo Dimension, mitt favorit rouge-formula någonsin. När jag fick välja helt vilka produkter jag ville göra, för det fick jag verkligen. Eller var så här, okej, vi landade i ögonskuggor väldigt fort, men vad mer vill du göra? Då låg det liksom, Fantasticket var 100% givet, och Duo Dimension tror jag var den andra saken som vi verkligen diskuterade. Duo Dimension-formulan är en av de mest unika formula på marknaden tycker jag. Den har ett... Jag har väldigt lite på mina kinder nu, men det har en schysst lyster, inget direkt glitter. Och har den här fantastiska kinen i huden som gör att man ser så fräsch ut. Man behöver inte oroa sig över att man kommer se oljig eller greasy ut. Men man får också den här ordentliga highlightade effekten utan en highlighter. Jag har ingen highlighter på ansiktet nu. Och jag har också en relativt matt bas under, så att ni verkligen kan se hur mycket shine rouget är. När vi valde... Vad ska man säga, alltså hela Duo Dimension, liksom själva paletten heter Charming. Och den matchar egentligen, om jag ska vara helt ärlig, temat på vad de tidigare heter. Och jag, det är någonting med, jag brukar fula mig så mycket med saker, det är charmerande. Så jag tyckte liksom att det var en lite rolig wordplay på mig. Men hela duon heter Charming. Och den här lite mer bruna, varma tonen heter Graceful. Och den rosa, kalla tonen heter Lovely. Och där kan ni välja själva om ni vill kalla den hur ni vill. Men vi har en helt fantastisk kall ton som är glittret, eller om man ska säga, så skiften i den är lite mer åt, för det är inget glitter, men alltså skiften i den, skimret liksom, nej, det är inget glitter, men det är lite liksom lysten i den är lite mer åt det peachiga hållet. Men det är en kall rouge, speciellt på mig som har en neutral hudton. Och sen då så har vi en som är väldigt väldigt varm, lite mer åt det bruna hållet. När jag berättade för LH och vi bollade det här så mycket med deras produktutveckling, och det var så här, jag bara, men jag vill ha den här riktigt bruna liksom. För att det är så ofta som en brun bronzer bara, eller brun blush bara ser ut som en bronzer. Och jag vill inte ha en bronzer, jag vill ha ett blush. Och den här är den mest magiska, lite peachiga på min neutrala hudton. Och jag kan säga det att är det någonting som inte är 100% inkluderande i den här kollektionen så är det rouget. För att jag har en otroligt, otroligt ljus hudton. Alltså nu har jag precis varit på semester, jag är liksom otroligt brun nu. Och
jag är så otroligt blek att jag kan inte göra en för pigmenterad, för mörk rouge, för att då kan inte jag använda de här vad jag vill. Med det sagt så har jag duttat på massor av mina vänner i alla möjliga hudtoner och undertoner och så, och fått fram en helt fantastiskt fin färg som funkar på i stort sett alla. Dock vill jag säga det att den här kommer vara inte se ut som ett rouge på en mörkare hudton, någonstans medium och djupare. Däremot så är den här så sjukt fin som en all over glow om man har en mörkare hudton. Alltså underskatta inte det, eftersom den här kollektionen kommer att finnas i butik, så hoppas jag att ni som kanske har en mörkare hudton verkligen går och swatchar och testar, för att man får den sjukaste, och då menar jag sjukaste, lysten på kinderna som ni inte vill vara utan. Absolut ljuvliga, I'm so proud. Alltså de här färgerna, de här har jag använt på hundratals videor, bilder och så vidare sista året. För jag satte samplet till den här allra först, tror jag, om inte jag missminner mig. Och när jag menar att jag har använt den alla dagar som inte jag har recenserat någon annan, alltså typ testat det nytt, gjort en test och nytt smink, vad som helst. Så den här har ni sett hundratals gånger, och mängden gånger ni har skrivit gud vad har du på kinderna, du är så fin, och jag har behövt ignorera er. I'm so sorry, men alltså ni är så fin. Och sen har vi ju då, jag har sagt det förut, jag kommer säga det igen, jag har fått ta fram en färg med Fantastic ifrån LO Cosmetics. Och när jag säger att det här är min favorit läppstiftsformula, så menar jag att det här är min favorit läppstiftsformula. Första Fantasticet släpptes för kanske typ så 5 år sedan, jag vet inte exakt, jag har inte dubbelkollat mina datum. Men det är en av de första släppen som LO Cosmetics gjorde. Och efter det, de har haft en färg, eller de har en färg som heter Pink Opal, som har varit min favorit, alltså på en nivå, alltså jag kan inte beskriva med ord hur många jag har gått igenom, hur många jag har köpt, hur många jag har spenderat mina pengar på, hur många du vet jag har gett bort till vänner som de har blivit besatta av. Pink Opal är enligt mig världens bästa läppstift tills nu. Nu har vi då, alltså jag kan inte, alltså jag orkar inte mer. Alltså jag älskar den här på ett sätt, alltså på, alltså ja, det här är Carefree. Och Carefree är, jag har ingen läpparna på mig. Produkten är krämig, återfuktande som ett läppbalsam med färg. Långt innan hela färgade läppbalsam trenden gick igång så fanns den här hos LO Cosmetics. Perfekta färgen för mig. Den har, och bli inte rädda för det, skimmer i sig som nästan är lite så blåa, men det gör bara att tänderna ser så fruktansvärt vita och dina läppar ser så juicy ut. Vi har en glossy, vi har lågpigmenterad med färg, vi har också solskydd i den här. Förpackningen är fantastisk, så jag kommer aldrig mer att använda ett annat läppstift om jag inte recenserar någonting. Alltså jag kan inte, jag har gått igenom, alltså jag har fått, alltså jag har på ett sätt, alltså jag har tvingat till mig extra samples ifrån LO och varit såhär, mitt börjar ta slut, can I have some more please? Och nu har jag då fått 10 stycken, så jag kanske klarar mig en liten sväng. Men alltså den här har ni också sett, jag skojar inte, på hundratals lux, hundratals, alltså du vet mängder gånger, du vet jag har spelat in så, what's in my bag, what's in my friends bags. Är det någonting som mina vänner har fått testa så är det läppstiftet, för den har liksom varit klar så otroligt, otroligt länge. Typ så ögonskuggspaletten har jag haft i en annan förpackning och så här lösa, och jag bara, oh! Du vet typ så, den här är ändå relativt ny och jag har redan använt den som scheisse, alltså. Alltså, och jag är så, det här är min kollektion. Och jag vill prata lite mer, jag har några saker här som jag måste ta med, som jag vet att ni kommer att undra. För det första då så vill jag säga det, på onsdag den 10 juli så släpps hela kollektionen på LO Cosmetics hemsida 08.00, 10 juli alltså. Kollektionen kommer också finnas på Kix. Jag kommer lämna reklamlänkar till båda dessa sidor nedanför i min video. Gå jättegärna via dem om ni handlar. Det kan ju vara så att ni vill handla någonting annat när ni ändå handlar och sådär. Men jag lämnar det, och det kommer också som sagt att finnas på Kix. Och vill ni handla där så handla där. Det kommer finnas i butik. Alla butiker i hela Norden, är helt sjukt. Mitt ansikte kommer vara så sublim. Inte från första dag, men ge en vecka här nu eller någonting, så kommer de att sublima över hela liksom hela Kix, överallt helt enkelt. Ni har ju fått se ögonskuggorna, ni har fått sett rougen, ni har fått sett läppstifterna. Jag har visat er de här, vill ni ha några som är swatches, kan du jämföra den med den? Alltså skriv till mig, svara på mig. Glöm inte bort att följa mig på Instagram, för att jag kommer lägga ut, alltså
Ni kommer vara så trött på mig, för det kommer komma, det kommer komma videor, det kommer komma tutorials, det kommer komma så otroligt mycket. Det enda priset som jag har rakt upp och ner i huvudet är att jag vet att på LO Cosmetics hemsida så kommer det att säljas i en bundle. Och ett bundle är alltså alla tre produkterna i samma. Och det bundlet kommer kosta 919 kronor. Jag tar inte gift på det, men jag kommer länka dem här nedanför. Det är bara gå in och kolla om ni är mer nyfikna. Och sen kan man köpa alla produkter givetvis helt isär, men jag har inte alla de priserna exakt i huvudet, men de kommer kosta lika mycket på både Kix och LO Cosmetics hemsida, antar jag. Och jag vill säga 919 kronor för hela bundle, alla tre produkterna. Och som sagt, det här har varit det svåraste jobbet i mitt liv, och det har också varit det lättaste jobbet i hela mitt liv. Att ta fram exakt de här produkterna har varit så roligt, så givande. Alltså vi har jobbat så hårt i så många månader. Jag orkar inte ens tänka på när vi börjar. Som sagt, jag tror att vi börjar närma oss på, det är minst 1,5 år sedan, men vi börjar närma oss på 2. Och jag är bara så himla, himla glad att ha fått tagit fram de här. Jag blir så otroligt glad om du vill lämna en kommentar och gilla den här videon så att den når så många människor som möjligt. Och jag är så otroligt glad och tacksam. Och gud, nu börjar waterworks already. Jajamän, jag vill bara säga det att ingenting av det här hade kunnat hända om inte, om inte jag hade haft er. Och jag är så otroligt tacksam och glad över att ha fått göra det här, och fått göra det här med sitt favoritsminkmärke och med en person som Linda Hallberg, som är liksom, ni har hört det förut, jag kommer säga det igen, hon är en husgud i det här huset. Jag hade antagligen inte jobbat med det här om inte Linda hade funnits. Hon har varit en otrolig inspiration till mig långt, alltså 10 år innan jag träffade henne första gången. Och jag kunde inte tänka mig ett märke att göra detta mer än LO Cosmetics. Och jag blir så glad och hoppas att ni vill ta del av den här kollektionen, för att jag hade aldrig kunnat göra det utan er. Och det är allt jag har att säga för nu, hörni. Kika in kollektionen, lämna gärna en kommentar här nere. Om ni handlar, gå gärna via länkarna. Och hoppas att ni älskar kollektionen, jag kan inte säga det mer. Alltså, jag hoppas att ni kommer älska den. När den är slut så är den slut, vill jag säga. Jag vet inte, antal enheter spelar egentligen inte, det har inte av någon relevans, men det finns mycket. Men jag vill säga det, att det är omöjligt för mig eller för LH att gissa, att gissa hur många enheter som går åt. Så jag vill bara säga det, att när kollektionen är slut så är den slut. Och jag vill inte att ni missar det här droppet. Jag kommer göra så mycket content med det, jag hoppas att ni älskar den. Och så syns vi, så startar jag. Längtar efter att få se kommentarsfältet för att veta vad ni tycker. Okej, bra. Då säger vi så. Puss och kram!